Hur har dina närmaste reagerat på att du gör de här goda gärningarna? Nej, inför familjen så försökte jag dölja mängden goda gärningar jag gjort först. Det tog det länge innan det började dyka upp allt oftare där hemma också. Så de goda gärningarna blev vardag? Precis. Och det blommor åt frun. Helt utan orsak. Klippa grannens gräsmatta på samma gång som vår. Men sen kom det mer grova grejer in i bilden. Välgörenhet. Frivilligt arbete. Allt sånt. Ganska tom grejer faktiskt. Tack för att du pratar om de här sakerna, Göran.